Vad gör han? Va? Var är hon någonstans nu? Där är hon. Hoppar han inte hindret eller? Nu hoppar han hindret. Vadå? Ja. Ja, precis. De har ju börjat på vanliga lokaltävlingar och har 80-90. Jag tycker barnhoppen är okej, men fasta hinder så är det. Och så var det vattnet.